Nu ska vi gå från slott till koja, närmare bestämt Skogsmullekoja. Den legendariska figuren Skogsmulle fick förra året en ganska rejäl makeover kan man säga. Med nya kläder, nya berättelser, nya böcker och pyssel och så vidare. Och nu ska vi ut i skogen och få oss en pratstund med Emelie Thorngren som är ansvarig för barnverksamheten på Friluftsfrämjandet. Hej Emelie och hej barnen! Vad härligt är du, Emelie. Skogsmulle har ju fått lite nya kläder kan man säga. Vad handlar det om egentligen? Ja men precis. Skogsmulle och hans värderingar, det är ju tidlöst. Men språket och hans utseende är inte riktigt tidlöst. Så att vi tänkte så här att vi tar med oss Skogsmulle in i framtiden och in i 2000-talet så kan vi fortsätta och låta barn i framtiden möta Skogsmulle och lära känna honom och få med sig hans fina värden även in i kommande generationer. Du Emelie, jag vet att det har kommit ut två böcker redan om Skogsmulle. En till på väg att släppas om fjärde är planerad. Jag funderar på, är det här liksom läroböcker eller sagoböcker? Vad är syftet med böckerna egentligen? Ja, med tanken med böckerna och med de här fina illustrationerna, naturtrogna bilderna och innehållet som är i, är tanken att vi ska kunna lära barnen om naturen samtidigt som att Skogsmulle får komma till barnen, de som inte kan träffa honom i naturen, så att vi kan nå ut till fler barn helt enkelt. Ja. Du, det är ganska precis ett år sedan som den första boken kom. Ganska många barn har hunnit läsa den här redan. Hur har de tagits emot? Gillar barnen de här nya böckerna om Skogsmulle? Ja, men som ni ser, de kan inte riktigt sluta. Barnen älskar Skogsmulle och de nya böckerna. Och det har tagits emot väldigt, väldigt väl på en mängd olika försäljningsställen. Vi har också ut i många olika målgrupper faktiskt. Till exempel så når vi också ut till nya grupper som inte tidigare har vana av friluftsliv. Och det tycker vi är speciellt väldigt kul. Du, jag ser att ni har böckerna med där. Kan ni inte visa lite? Får vi se? Ska vi visa dem? Vi har ju... här är den första boken, Skogsmullen den röda fjädern. Och sen har vi den här... Nu ska vi visa kameran där. Skogsmullen den ledsna båge. Hur ser det ut inuti? Vad sa du nu? Hur ser de ut inuti? Får vi se. Kan ni visa? Ska vi bläddra lite? Bläddra lite, precis. Lite så här springer Skogsmullen. Ser ni? Ja, vi ser. Det är... Man får läsa om Skogsmulle. Men det, Emelie, jag tänker på en grej. Skogsmulle är ju nästan 65 år gammal. Han har ju genom de här åren träffat miljoner barn faktiskt. Vi är många som är i vuxen ålder idag som har egna minnen av Skogsmulle. Det är mycket minnen och mycket nostalgi. Men alltså, mycket händer ju på 65 år i samhället. Har Skogsmulle samma magi, väcker samma fascination hos barnen idag som då? Men precis som du säger, att på de här snart 65 åren som Skogsmulle har funnits så har det ju hänt väldigt mycket i samhället. Men Skogsmulle har fortfarande kvar sitt skimmer som fanns även för 65 år sedan. Och jag tänkte, ska vi inte ropa på Skogsmulle? Ja, på tre. Det är klart ni ska. Ett, två, tre. Hej, Kulliko! Nej, men titta! Hej, vi står precis och pratar om dig. Kolla, där kommer ju Skogsmulle också. På ett rop bara. Jag tror att det är ganska många som kommer ihåg hur det var man ropade på Skogsmulle nu. Eller hur? Jag har en idé. Ska inte Johanna läsa den här boken om dig när du räddar den här fiskmåsen? Ja, men det låter som en bra idé. Det gör vi. Kom och sätt här. Som sätter sig med Skogsmulle och läser en bok där. Och vi passar på att vinka hej då där till Skogsmullebarnen och till Emelie Thorngren på Friluftsfrämjandet. Tack så mycket för att ni var med oss där från skogen.